شالوم شالوم ناي እግዚአብሔር ቤተሰብ ሰላምን ጸጋና ክርስቶስ ናኹም ከመይ ጸኒሕኩም شالوم جس في شاملين جس فريد أو جس نود وارم إير ሎም ድማ ከም ትኩሉ ግዜ ንዝበለጸ መዓልቲ ዝኮን ዝበለጸ ቃል ሒዝና ልኩም ንመጽእ ነዚ መዓልቲ ደጸበቀልኩም ቃል ሒዝና መጺና ኣለና och idag kommit med det dagliga ordet den bästa ordet för den bästa dagen som kommer hjälpa er dag ሎም ንካፈሎ ቃል ካብ መጀመርታ ከምኡ ኣይነበረን och dagens ord det är från början var det inte så ሪኹም ካብ መጀመርታ ከምኡ ይነበረን ድብል ቃል በጣም ኢምፖርታንት እዩ det är en viktig ord det här att tänka på från början var det inte så ንምንታይ ብዙሓት ሰባት ስለ ኣምላኽ ዘለዎም ስእሊ ተባላሽ varför har många fått en fel bild av Gud ምክንያቱ ካብ መጀመርታ ከምዚ ሕጂ ዝርእይዎ ዘለዉ ከምኡ ከም ዘይነበረ ስለ ዘይፈለጡ och det är för att de har inte fått veta sanningen att från början var det inte så som de ser det nu እዚ ኩሉ ሕጂ ትርእይዎ ዘለኹም ጥፍኣት ህልቂት ክፉእ ነገር ኣብ ህፃናት ኣብ ገለ ዝወርድ ዘሎ ካብ መጀመርታ ከምኡ ይነበረ allt som ni ser nu allt det som är ont över barn över allt som går genom i världen det var inte så från början መጽሐፍ ቅዱስ ከምዚ ኢሉ ማቴዎስ 19:8 I Matteus evangeliet kapitel 19 vers 8 står det så här ንሱ ሙሴስ ብሰርትር ልብኩም ምፍታሕ ኣንስትኩም ፈቀደልኩም ካብ መጀመርታ ግን ከምኡ ኣይነበረን በሎ det står han svarade det var för att era hjärtan var så hårda som Mose tillät er att skiljas från era hustru men från början var det inte så ስለ ፍትሕ ንኢየሱስ መጽኦም ምስሓተትዎ ሙሴ ዝፈቀደልኩም ብሰርትር ልብኩም ኢዳ እምበር ካብ መጀመርታ ግን ከምኡ ይኮነን ነይሩ ኢሎም När de kom till Jesus för att fråga honom om skiljemässan så berättade han för dem det var inte så från början han tillät er endast för att era hjärtan var hårda ካብ መጀመርታ ፍታሕ ይነበረን från början fanns inte skiljemässa ካብ መጀመርታ ሕማም ኣይነበረን från första början fanns inte sjukdom ካብ መጀመርታ ባእሲ ነበረን från början fanns inte våld ካብ መጀመርታ ጭንቀት ኣይነበረን från början fanns inte ångest ካብ መጀመርታ ኩሉ ጽቡቕ እዩ ነይሩ från början var allt gott መጽሐፍ ቅዱስ ክዛረብ ከሎ ዘፍጥረት ምዕራፍ 1:31 I första Moseboken kapitel 1 vers 31 står det så här አምላኽ ግና ዝገበሮ ዘበለ ኩሉ ረአየ እነሆ ብዙሕ ጽቡቕ ኮነ ምሸት ኮነ በጊሓት እውን ሻድሻይ መዓልቲ och det står så här Gud såg på allt som han hade gjort och se det var mycket gott och det blev afton och det blev morgon den sjätte dagen ሪኹም እግዚአብሔር ነቲ እሱ ባዕሉ ዓቂዱ ፕላን አውጪዩ ዝገበሮ ነገር ባዕሉ ተመሊሱ ምስ ረአዮስ ኣዝዩ ብዙሕ ጽቡቕ ኮነ ዝብል መልሲ ይብሉ Här ser vi när Gud hade gjort allt som han skulle göra och han såg det, han blickade på det han hade gjort så han allt var gott. ምክንያቱ እግዚአብሔር አምላኽ ካብኡ ገለ ዘይጽቡቕ ነገር ክወጽእ ኣይክእልኒ Och det är för att det finns ingenting som inte är gott som kan komma ut från Gud. ምክንያቱ ንሱ ብርሃን ጥራሕ ገለ ጸልማት ዘይርከቦ አምላኽ እዩ Och det är för att han är Gud som är ljuset, inget mörker kan komma ut från honom. ስለዚ አፍሪቅ ናይ ጸላአ ነገር ስለዚ አቶ ውድቀት ዝበሃል ነገር ስለዚ መጸግን ፈቃድ አምላኽ ዘይኮነ ነገር ኣብ ፍጥረት ክረአ ጀሚሩ Men på grund av i mitten så kom det något som inte var Guds vilja där mörkret försökte komma och fallenheten kom. ፍርሒ ንሰብ ክቆጻጸሮ ጀሚሩ Rädslan började kontrollera människan. Men från början fanns inte rädsla. ሕማም ንሰብ ክገዝኦ ጀሚሩ Sjukdom började regera över ካብ människan. መጀመርታ ግን ሕማም ኣይነበረን Men från början fanns inte sjukdom. ውድቀት ንሰብ ክገዝኦ ጀሚሩ Fallenhet började regera över människan. ካብ መጀመርታ ግን ከምኡ ይነበረን Men från början fanns det inte så. ካብ መጀመርታ ኩሉ ኣዝዩ ጽቡቕ እዩ ነይሩ Från början var allt mycket gott. እቲ ዘሕጉሰኩም ጥዑም ዜና ግን Men det som är gott nyhet nu, ካብ መጀመርታ ከምኡ ነይሩ ጥራሕ ኣይኮነን det är inte bara att det var så från början. ሕጂ ከዓ ብክርስቶስ ከምኡ እዩ Och nu genom Kristus är så. እቶም ብክርስቶስ ዝኣመኑ De som tror på Kristus, ኣብታ ኣዝዩ ፍጹምን ጽቡቕን ሙሉእን ህይወት ኣትዮም እዮም de har gått in i det som är fullkomliga och det bästa och det högsta livet. ኢየሱስ ጎይታ እዩ መጽሐፍ ቅዱስ ክዛረብ ከሎ ያዕቆብ ከምዚ ኢሉ ምዕራፍ 1:17 I Jakobsbrevet kapitel 1 vers 17 står det så här ጽቡቕ ውህበት ሙሉእ ውህበት ካብ ላዕሊ እዩ ካብቲ ለውጢ ወይስ ምምልላስ ጽላሎት ዘይብሉ ኣቦ ብርሃናት እዩ ዝወርድ och det står så här allt det goda vi får och varje fullkomlig gåva är från ovan. Det kommer ner från ljusens far som inte förändras eller växlar mellan ljus och mörker. ካብ ኣምላኽ ዝመጽእ ውህበቱ ሲ ጽቡቕን ሙሉእን ጥራሕ ኢልዎ Det står allt gåva som kommer från ovan är endast fullkomliga gåva och goda. ኣምላኽ ናይ ሕማም ውህበት የብሉን Gud har inte gåvor av sjukdom. ኣምላኽ ናይ ሕማቕ ነገር ውህበት የብሉን Gud har inte gåvor som är mörkret. ካብቲ ናቱ ተፈጥሮ ኔቸር ካብቲ ናቱ ኔቸር ስወጻ እዩ Det är utanför hans egna natur. ምክንያቱ እግዚአብሔር ፈጣሪ
Eftersom Gud är skaparen. ግን ካብ ባህሪ ወፃኢ ማለት እዩ Det är utanför hans natur. በቃ ኣብ ናይ እግዚአብሔር ባህሪ ከምዚኦም ዓይነት ነገራት ኣይትረኽቡን ይኹን I Guds natur kan du inte finna såna här beteende av mörker. ዘይብሉ ከዓ ክበካ ይክእልን እዩ ኣምላኽ Gud kan inte ge dig något som han inte har. ሕማም የብሉን ኣምላኽ Gud har inte sjukdom. ጭንቀት የብሉን ኣምላኽ Gud har inte ångest. ክፉእ ነገር የብሉን ኣምላኽ Gud har inte onda saker. ኣቱም ብሩኻት ካብ መጀመርታኹም ይነበረን Så mina syskon, det var inte så från början. ስለዚ ሕማቕ ነገር ክንርኢ ከለና ንኣምላኽ ብኡ ኣይንለክዐዮ Så när vi ser dåliga saker, låt oss inte skylla det på Gud. ኣምላኽ መስገን ግን ንክርስቶስ ብምእማንና ኣብቲ ፍጹም ናይ መጀመርታ ሓሳቡ ኣቲና ኢና Men all ära till Gud, genom tron på Kristus så har vi kommit in i hans fullkomliga plan som var från början. ኣብ ብሉፅ ዕቅድ እግዚኣብሔር ኣቲና ኢና Vi har gått in i hans vilja. ስለዚ ኩሉ ግዜ ጽቡቕ ክኾነልኩም ፍቓዱ እዩ Så att allt ska gå väl för er, det är hans vilja. ስለ ኣምላኽ ትኽክለኛ ስእሊ ይሃልወና Låt oss ha rätt bild av Gud. ንስኹም ብሉፃትን ክቡራትን ኢኹም Ni är värdefulla och segrare. ሻሎም Guds frid.